Bergvall får tillbaka bollen. Så är det, de har ju utsikten hemma nästa omgång. BP som får in en reducering. Det tog 91 plus minuter innan första avslutet på mål kom från BP. Och då kom också... Bergvall stoppas med oschyssta medel, säger domaren. Då är det fri. Hedenqvist. Sista lyftning. Fasall. Nej, den passningen är för dålig. Och då är matchen över för J Södra som kommer förlora här på hemmaplan. Samtidigt som Oskar Pettersson kommer här. Spelar snettrat bakåt. Bra läge för Bergvall som skjuter. Bra räddning. Lukas Bergvall med det. Nasir Mohammed. Ingen frispark. Han faller för enkelt. Och så vänder spelet snabbt. I nästa match möter BP J Södra på bort. Boll mot Theo Bergvall som får den här chansen! Och då är det utjämnat. Theo Bergvall. Med sitt första mål i Superettan. Det är två lika, 77 minuten. Det är en åttonde plats. Och i år så slåss man alltså för att hänga kvar. Snart är det färdigspelat för Per Parinbäck. Passera. Ode Falks boll in. Vasic når inte, men här kommer Bergvall! Och här kommer Kajtoft och räddar Lukas Bergvall. När... Bergvall gör det bra. Hittar ut på Pettersson. Bryter in i banan, gör det bra. Kan lyfta ut bollen till höger där. Nu då, Ode Falk. Fram mot Jönköping. BP igen. Bergvall. Hittar ut på Gelassi. Till Söderström som ska försöka trampa sig förbi Brant. Hamnar hos Hellqvist som spelar vidare. Och det blir en jätteräddning. Så ni är nu i Örgryte. Man leder med ett mål mot noll. Man är... I slutskedet. Ja, nu vill det till att de hittar positionerna hemåt också här. Ja, Krusnell till Lukas Bergvall. Skickar över bollen för Oskar Pettersson, men... Då sätter... Rullar tillbaka den där på ett fint sätt, Ode Falk. Läge kanske för den andra. Bergvall då att skjuta. Lukas Bergvall med det försöket. Ja, de har verkligen gjort avtryck. Bergvall. Gör det där riktigt bra vågat också dessutom. Nu till Bergvall. Till Pettersson, Bergvall går tillbaks den. Inläggsläge för Krusnell igen, inläggsmarken den här gången. Här kommer Jebara, här kommer en frispark i slutsekunderna. Vi hinner inte med den. Hampus.
Utåtskruvad boll från Johan Brannefalk och här är Norrby tunga. Matcherna. Och J Södra har 8 poäng. Mycket fin insats. Ska, vad det verkar, bytas ut här om en liten stund, men 5-0-ledning. Och här har vi en varning. Lukas Bergvall. Bergvall. Alltså Bergvall. Det är möjligt kanske att sticka framåt till Bergvall som stänger väg. Ja, om Landskrona kan hålla uppe sitt spel som de gjorde under stora delar av den första. Lukas Bergvall. Så 2-1 i andra halvlek får väl anses godkänt. Om det inte... Krusnell får hjälpa Bergvall. Falk hittar Bergvall och så Pettersson. Och då är det Oskar Pettersson med sig Vasic in i straffområdet. Försöker spela snett inåt bakåt igen, landar hos Bergvall, Lukas Bergvall, och det är avslutet. Det går över. Lukas Bergvall. I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Waste man, lazy, she's mad, she's